Plötsligt händer det. I natt 01.47, natten mot den 30 april, så hittade hjortarna fram till saltstenen. Det är ganska precis 4 veckor sedan jag satte upp den. Jag satte upp en saltsten här nere vid dammen för att locka lite aktivitet. Jag har ju ett par kameror som sitter här uppe som täcker dammen, där jag vill ha en dygnet runt sändning i princip, en livesändning. Inte den stora älgvandringen, men den lilla stationära dammen i alla fall. Och det har ju inte varit så mycket action här nattetid. Kattugglan visar ju sig emellanåt, kommer och sätter sig och flyger förbi. Det är lite fladdermöss som jagar kring kamerorna. Och dagtid så har vi ju änderna i dammen och fåglarna vid fågelmatningen. Men hjortarna har låtit vänta på sig. Men i natt hittade de alltså hit 01.47, alltså samlades de i en grupp här och började slicka på stenen. Sen höll de till här runt omkring i ungefär 2 timmar enligt kameran. Och betade gräs omväxlande med att slicka på saltsten. Så förhoppningsvis kommer de vara stadigvarande gäster här under nätterna framåt. Tyvärr visade det så att min nya dyra kamera, den hade inte fångat hjortarna. Den gamla kameran har spelat in dem och reagerade. Men det är lite konstigt ändå, för att den nya dyra kameran, det är en bättre kamera. Sitter ju bara 15 meter härifrån och borde reagerat på en stor grupp med hjortar som går omkring här alldeles i närheten. Jag har ju ställt in den på högsta känslighet när det gäller djur och människor. Så jag är inte riktigt klar på varför det blev så. Men jag har fått kontakta supporten och se om de kan hitta något. Det är ju många inställningar i nackdelen med en dyr kamera. Men vill du se vad som händer här och kanske följa hjortarna och ugglan och änderna och de övriga djuren, så kan du göra det på den kanalen här. Förhoppningsvis så är den igång. Jag försöker hålla den igång så mycket som möjligt, men den stannar ju när jag startar om datorn och så vidare. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.